Hallå, hallå! Linus här och välkomna till en video som borde varit ute för många månader sedan. För ett tag sedan så gjorde jag en video där jag sa att bygg en sak i Minecraft. Den som vinner får en 3D-printad och skickad till sig. Och jag sa också att en vecka efter den videon skulle det komma en video som annonsade vinnaren. Så, vem var nu vinnaren? Det var inte du! Hur vet jag då att det inte var du? För det var ingen som sökte. Hej, jag fick noll bidrag. Så förstås, tävlingsförhållarna var lite whack. Och man kunde helt enkelt ha gjort så här. Första platsen. Men ingen gjorde så där. Varför inte? Förmodligen för att det var så hårda krav. Så jag tänkte att vi fortsätter den här tävlingen till den 31 augusti. Nej. Den 31 juli blir det förstås. Det är närmare. Vi fortsätter tävlingen till den 31 juli. Nu med lägre krav. Så du behöver inte ha skapat världen sen den här videon. Till skillnad från förut. Du kan ta en gammal byggnad. Du kan ta vad fan du vill. Som du har byggt. Eller som du vill bygga. Och för de som kanske inte visste hur man skickar över en värld via mail. Så såg ni just i min fina lilla Dirtblocks tutorial. Hur jag gjorde. Det är basically gå in i %, %, .minecraft. Saves, hitta den världen som är av intresse och zippa den. Det funkar med 7-Zip, Windows tror jag har något inbyggt kanske, annars WinRAR är väldigt populärt. Funkar på ungefär samma sätt på alla ställen, högerklicka, klicka komprimera eller lägg till i arkiv eller add to archive. Något av dem, zippa, skriv ett mail till tavling@lekani.se. Så får vi se om det går bättre den här gången. Tänk då på att det var ingen som bidrog förra gången. Så det kanske bara är en, två, kanske tre om vi har tur som bidrar den här gången. Så chansen för dig att vinna är enormt stor om du bara får tummen ur och bygger något lite snyggt hus eller väljer något snyggt hus du byggt i tidigare. Så det var väl det. Härefter kommer en liten supercut av den förra videon så att ni är on track. Behöver inte gå tillbaka och kolla den för att se detaljerna om vad som händer. Jag tänkte att vi kunde ha en byggtävling. Den som bygger snyggast grej. Det kan vara vad som helst. En mur, ett vanligt hus, en stad för fan. Vad kan man då vinna? Jo, det här är Odöpta fortet som är ett bygge på Lekani utskrivet i en 3D-skrivare. Det är vad som är on the line här. Det bygget som du skickar in till tävlingen, om det skulle vinna så får du en plastversion av den hemskickad till dig. Jag står för frakten, jag står för plasten och förstås. Och den här är ju en ganska tråkig färg, men jag har gott om färger plast alltså. Vi har vitt, svart, grått slash silver, rött, aurora grön heter den här, blå, den här är snygg. Det är safirblå med glitter, genomskinlig, eller translucent i alla fall. Och sist men inte minst, trä-PVA. Den här är dyrast, så om ni väljer den så har ni ruinerat mig på bästa sättet. Så ja, valfri färg av de här. Regler då?
För lite regler ska vi ha allt. Ni väljer spelläget. Creative, survival, adventure, spectator. De två sista kanske inte är jättebra när det är en byggtävling. Och survival, jag kommer inte basera dömandet på hur lång tid ni har lagt på det, utan på hur snyggt det är. Så kanske inte köra survival heller. Ni väljer själva världstyp. Vill ni ha flat så gör ni det. Vill ni ha lite mera terräng, välj det. Ingen world edit eller liknande. Det ska vara byggt för hand. Okej? Okay? När jag reviewar världarna så kommer jag köra Minecraft med shaders fast inga andra mods. Och vanilla texture pack. Om ni vill bygga med texture packs, sure. Men se till att det också är snyggt i vanilla. Utskriften kommer vara som störst 20x20 cm. Den här är 15x15. Om byggnaden skulle vara väldigt hög, till exempel en skyskrapa, så kommer jag inte kunna göra den 20x20, för då kommer 3D-printern ta emot innan den har nått toppen. Det var i alla fall det. Lycka till med bygget. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då! Jävlar, det var en vägg där. Eller en bord var det faktiskt.